Välkommen till den här videon. Idag tänkte jag att ni skulle få hänga med på min dag. Jag är lite sjuk. Jag har varit sjuk i helgen. Idag är det måndag. Och det ligger fortfarande lite kvar. Jag känner mig liksom, det är mest att jag är snuvig. Och har känt pyttelite i halsen. Men det är liksom inte farligt. Och så jag tänker ju bara vara hemma idag. Så ni ska få hänga med på mig idag, för jag ska göra massa. Som ni har sett så har jag tagit bort sängkläderna på min säng, för jag ska tvätta dem. Och så ska jag även byta till jullakan. Sen ska jag även ta och julpynta i huset. Det är väldigt mycket som ska pyntas, så det går inte under en dag bara. Så jag tänker att jag ska börja nu, bara för att jag känner att jag vill att det ska bli juligt lite i huset. Klockan är 11:30 och jag har inte ätit frukost. Väldigt sent, va? Men jag valde att duscha, sminka mig, ta bort sängkläderna från sängen och fixa mig innan jag åt frukost. Så nu blir det sent och det gör ingenting för mig. Så igår var mormor jättesnäll och köpte risgrynsgröt till mig. Jag blev jättesugen på det. Blev det i lördags. Jag har inte kunnat köpa för jag varit sjuk. Och så frågade mormor om hon skulle handla något till mig igår. Så sa jag risgrynsgröt. Så hon köpte risgrynsgröt och saftsoppa till mig. Jättegulligt. Så. Men jag ska också ta innan C-vitamin. Nu när jag är sjuk så tar jag C-vitamin. Och sen så har jag min Resorb som jag alltid har tagit. Nu ska jag gå ner till tvättstugan och lägga i denna maskintvätt med lakanen. Och sen även vika de kläderna som jag tvättade igår. Och sortera det i det som behöver strykas och det som inte behöver strykas.
Nu som ni har sett så har jag bytt lakanen på sängen. Det blev ett juligt och fint, fast det blev inte jättefint för att alltså filten som jag köpte ny och kuddarna med lakanet är tre helt olika färger. Alltså det är helt olik röd färg. Så det blev inte särskilt lyckat eller fint. Så att, ja, jag vet inte hur jag ska göra. Men just nu har jag det så i alla fall. Men jag är väldigt trött nu efter allt det här. I och med att jag är lite sjuk lite sådär. Så är jag lite hängig så jag orkar inte hålla på allt för mycket idag. Så nu ska jag sitta här i soffan. Kolla på någonting på min iPad. Och bara ta det lugnt en stund. Jag fick inte ligga här i soffan jättelänge. För precis typ när jag lagt mig så ringde farmor och sa att de skulle köra iväg med deras bil. Och farmor har garageplats, eller de har deras bil i ett garage. Så i och med att min är helt täckt med snö så fick jag ställa in den där. Så jag skottade lite framför bilen. Och sen körde jag bort bilen till farmor. Det gick faktiskt jättebra. Jag var lite rädd och det var lite precis i början. Det är en liten kant för att komma upp till gatan. Och den var ju högre nu än vad det brukar vara. Men annars så gick det faktiskt jättebra. Jag har även fixat te här. Och sen har jag även beställt pizza. Jag beställer aldrig mat här. Alltså det är så här, jag hämtar mat. Inte ofta, men det händer absolut. Jag ska inte ljuga. Det händer, men just hemleverans tar jag aldrig nu när jag har fått körkort. Men det gjorde jag nu. Jag ska inte köra bilen och jag känner mig lite sådär. Så att jag ska få pizza och jag ska göra den pizza som jag inte ätit på flera år. Pommes pizza. Alltså jag älskade det innan. Jag har inte ätit det på så många år. Så vi får se om jag tycker om det. Men jag har i alla fall beställt pizza. Då ska vara här om jättelång tid. Och klockan är 14:46. Nu har jag julpyntat, jag har fixat lite med tvätten, jag har gjort lite allt möjligt. Jag tänkte att jag skulle bli klar med allt julporslin och så. Inte riktigt liksom lägga i det i lådorna så jag kan använda det liksom imorgon, men liksom bara lägga fram det och sådär. Men jag hittade inte alla glögggrejer, så ni såg så lyckades jag bara få fram 4 muggar. Och det har vi betydligt många fler. Jag hittar dem inte, så jag får göra det imorgon eller någon annan dag. Nu känner jag mig färdig med det. Jag har i alla fall tagit upp allting som jag hittade i källaren. Så här har vi ju då, som ni kan se, otroligt mycket lådor. Nu ska jag ta och äta glass som jag har gjort själv. Jag har gjort en egen daimglass för några veckor sedan. Samtidigt som jag ska äta min glass, som ni har i bakgrunden. Jag ska se. Okej, man kan inte se. Men Home Alone! Jag ska se Home Alone för första gången i år. Det är en av mina favoritjulfilmer. Och jag kan inte kolla på julfilm. Där ser ni. Ja, ni såg inte, men det står Home Alone. Sen julmust. Måste, jag måste ha någonting juligt. Det är ju liksom inte första december. Det är inte första advent, jag måste ha någonting. Men jag har haft en juldag idag. Jag har börjat julpinta, jag har haft julmusik på. Så det passar och det är snö ute. Så det är okej. Nu kollar vi på Home Alone. Jag kom på nu att jag ville öppna detta paketet med, så
det blir avslut på den här videon. Det är något väldigt, väldigt kul i det här. Okej. Ett stort paket. Sephora. Det ser jag inte. Men det är en adventskalender från Sephora. För mig är att ha en adventskalender i. Alltså, julen betyder så mycket för mig. Alltså, jul är det bästa. Julpynt, december, allting. Jag vill liksom inte att julen bara ska vara julafton, utan det ska vara liksom hela december, all advent. Så från söndag tills 25 december. Så därför så har jag julkalender. Köpte den på rea, såklart, för den är ju dyr. Men här bak så står det ju vad som är i, vilket jag tycker är jättedåligt. Så jag ska göra vad mamma gjort med våra tidigare. Hon har liksom täckt den texten med papper som man inte kan se. För det är ju lätt att man råkar titta liksom. Men det var i alla fall vad som var i paketet. Sephoras adventskalender. Jag ska ta och avsluta denna videon här. Jag hoppas att ni tyckte om denna lilla mysiga vlogg. Eller vad man ska säga att det var. Om du gjorde det får du inte glömma att klicka på tummen upp, prenumerera och klicka på klockan så att du får notis nästa gång jag släpper en ny video. Och du får inte glömma att prenumerera, för jag vet inte hur jag ska göra med videos i december. Men det kommer i alla fall komma upp en ny video varje vecka, och sen vissa veckor kan det komma upp fler än en. Jag gillar ju att göra lite av ett vlogmas varje december. Men inget så här riktigt. Jag har gjort 2 videos i veckan. Jag får se hur det blir år. Jag har inte bestämt mig. Men håll dig i alla fall uppdaterad. Så ses vi i nästa video.